Om du vill att andra ska kunna komma åt all info i ett delat Excel-dokument men inte kunna ändra det, så kan du välja att spara det som skrivskyddat på det här viset. Gå till arkiv och välj spara som. Och välj vart det ska sparas. Skriv ett namn. Och sen väljer du på verktyg och allmänna alternativ att du vill ha ett lösenord för skrivskydd. Och att det ska rekommenderas skrivskydd. Och sen så klickar du OK. Och anger lösenordet igen. Och så sparar du. Jag stänger dokumentet. Och det som nu kommer att hända när dokumentet öppnas, det är att man får upp en ruta där man ska ange lösenordet. Och om man inte har lösenordet så kan man bara öppna det genom att trycka på skrivskydd. Och då öppnas dokumentet i skrivskyddat läge. Men det kan fortfarande användas och man kan till exempel jobba med att filtrera i tabeller i dokumentet. Skulle man då välja att spara här så får man bara möjlighet att spara det som en kopia. Om man kan lösenordet när man öppnar dokumentet så kommer man att få en rekommendation om att ändå öppna den som skrivskyddad. Och då kan man välja nej ifall man vill öppna den som icke-skrivskyddad och ändra i dokumentet.